Hej! I den här videon tänkte jag visa lite grann hur olika speglar fungerar. Och jag ska försöka labba och filma samtidigt, så hoppas det inte blir för skakigt. Här ser ni en laserbox som skickar iväg laserstrålar. Och jag har tre olika speglar. Här uppifrån är det inte så lätt att se vad de är, men den första spegeln som är här, det är en plan spegel, den är helt platt. Det är sådana speglar vi normalt sett har hemma. Den andra spegeln här, den är konkav, den buktar inåt, som ni kanske ser där, att den går lite inåt. Hur ser spegelbilden ut i den och vad händer med, eller framförallt vi ska titta på vad händer med ljusstrålarna i den spegeln. Och den sista är en konvex spegel så här. Den buktar ut. Man brukar säga att den växer. Okej, så vi börjar med att kolla den plana spegeln. Och om jag låter lasern reflekteras rakt in, alltså med normalen, så studsar också ljusstrålarna rakt tillbaka. Vi kommer se det här som en spegelbild av oss själva. Exakt samma storlek, lika långt från spegeln som vi står, kommer spegelbilden synas i spegeln. Och reflektionslagen gäller, så om jag vinklar ljuset lite grann här. Oj, då alltså tänker man sig att det går okej, det här vinkelrätt in i normalen. Och så säger vi att jag går bort från normalen, säg några grader här, kanske 20 grader. Då blir infallsvinkeln 20 och utfallsvinkeln blir också 20, så de reflekterar spegelvänt, ljusstrålarna här. Ja, plan spegel, inte så spännande kanske. Vi tittar på den konkava spegeln, den som buktar in. Då fokuseras ljusstrålarna in mot mitten här och den punkten som var där kallas för fokus eller brännpunkt. Jag måste tyvärr vinkla den här lite för att det verkligen ska synas. Så där har ni fokus och brännpunkt. Och det intressanta med den här spegeln är dels vad den används till, kan ju vara bra att ha koll på. Och sen också, vad kan vi säga om spegelbilden? Ja, eftersom ljuset kommer in rakt, bryts in, passerar fokus och hamnar man utanför fokus, alltså här ute, så kommer bilden se upp och ner ut. Så bilden blir upp och nervänd om man hamnar utanför fokuspunkten. En sån här spegel kan användas till exempel i en solugn, alltså att ljusstrålar träffar en konkav spegel och koncentreras i fokus. Här blir det då väldigt, väldigt varmt. Man kan också använda den tvärtom, så att i en bilstrålkastare till exempel har vi sådana här speglar. Och då sitter en lampa i fokus. En stark bilstrålkastlampa. Och ljuset kommer ju då att röra sig framåt, ut ur, om det här är framåt på bilstrålkastaren. Men det kommer också att reflekteras upp så här och studsa i spegeln och rakt framåt, så att ljuset liksom förstärks i en konkav spegel. Därför är de väldigt smarta att ha i bilstrålkastare och i solugnar. Okej, bilden förstoras också i en sån här spegel om man tittar i ögat. Det är lite svårt att se här, men sminkspeglar till exempel har sån här konkava speglar i, så att ögat ser mycket större ut. Sista spegeln ut är den konvexa spegeln. Den buktar utåt, så här. Och reflektionslagen gäller också här. Fast normalen går alltså alltid vinkelrätt mot ytan, men eftersom ytan är böjd så kommer normalen här gå lite snett upp mellan de här två ljusstrålarna. Så infallsvinkeln bryts och utfallsvinkeln blir lika stor. Som ni ser på den här spegeln så går strålarna ut, och det betyder också att ljus utifrån för ett större synfält kan komma in och reflekteras in i våra ögon. Så den här konvexa spegeln ger framförallt ett större synfält, och det är väldigt användbart. Till exempel i många av bilens speglar, till exempel i backspegeln, där vill man ju se så mycket som möjligt av bakom bilen, och då är det ju bra om ljusstrålar kommer in från alla håll och samlas i reflekteras i spegeln och går in i våra ögon. Den används även i sidospeglarna i en
bil som gör att man ser ett större, får ett större synfält. Bilden kommer aldrig att vändas upp och ner för fokus ligger bakom spegeln. Så det går liksom inte att flytta sig i förhållande till reflektionen här och hoppas eller hamna utanför någon fokuslinje så att det ska bli upp och ner. För fokus ligger på insidan. Och ja, bilden är ju normal som sagt, men man ser att den är, kan vara lite förvrängd för man ser en större yta. Och den här används även i affärer. Förr i alla fall, innan kameratiden, då hade man så här speglar för att butiksägaren skulle se allt i butiken och kunna hindra snatteri. Den finns också i runt trånga gathörn kan det sitta såna här speglar så att man ser runt hörnet. Så det kommer, om det kommer en annan bil så reflekteras ljuset från den bilen runt hörnet nästan så att man ser, man får ett större synfält. Ja, det var allt jag ville säga om speglar idag. Tack för att ni tittade. Hoppas att filmen var till hjälp.